Hopp, ja. Det är kanske är den andra. Vad är det? Jag tittar, men han slaktar mig inte. Han öppnar, va? Nu, då dricker han grönt åt oss. Blups. Så det inte var det sådana olyckor. Kör då, man. CQ, CQ from Sierra Foxtrot 3, Hotel Foxtrot. Sierra Foxtrot 3, Hotel Foxtrot. From Sierra Foxtrot 3, Hotel Foxtrot in Echo Uniform 87. CQ, CQ from Sierra Foxtrot 3, Hotel Foxtrot. Sierra Foxtrot 3, Hotel Foxtrot. This is Sierra Foxtrot 3. Jag lägger 100. Det blir bra.